Sverige får nog steppa upp lite nu inför slutspelet. Det känns kanske som att fokus redan nu var på kvarten. Sverige är ju klara för kvartsfinal. Frågan är bara vilka de ska möta där. Men det kan man inte veta nu, utan det ryska laget i OAR och Finland kommer att mötas först imorgon. Och det är först då det blir klart vilket möte Sverige kommer att få i kvarten. Men oavsett så kommer det inte bli ett enkelt möte, för både Finland och OAR kan vara väldigt tuffa. Periodvis spelade Sverige väldigt bra. Målvakten fortfarande lysande i sin roll. Men det kändes hela tiden som att det var Schweiz som hade greppet om den här matchen. Det var ju de som gjorde ledningsmålet. Sverige fick en sen, ganska sen kvittering. Men sen tog Schweiz väldigt korta på ledningen igen. Sverige spelade väldigt, hade ett par bra lägen i powerplay. Men som senare blev till schweizisk kontring. Så att några stepp till uppåt behövs nog för kvartsfinalen, oavsett vilket möte det blir där. Jag nämnde Sara Gran i målet att hon var bra. Om vi försöker hitta något positivt framöver, vad tycker du att svenskorna ska ta med sig från den här matchen då? Sett vad du såg på plats där liksom. Ja, se upp med kontringarna är ju en spontan sak. Nu tog Sara Gran ut också i slutet av matchen ganska sent. Och det hann bara bli ett skott efter det. Det var lite gruffigt i första perioden också. Det kändes som att det blev irriterat i onödan. Och flera onödiga utvisningar som man kanske kan försöka slipa på att undvika till nästa match. Mm. Hur tycker du känslan annars var i truppen? Du sa att det var lite grinigt. När man hamnar i underläge, hur tyckte du att spelarna i båset reagerade? Peppade man varandra och sådana saker? Jo, men det tror jag ändå. Alltså, från läktaren får man ju verkligen intrycket av att det här är ett väldigt tajt och sammansvetsat lag. Jag tror bara att fokuset var på kvartsfinalen. Men sen ska ju sägas också att det är inte en genomdålig match de gör, utan Schweiz är ett bra lag.